Har du druckit upp ditt kaffe? Ja, fan, vi kunde ju skåla annars. Skåla så här. Ja. Så här. Och så jävla gott. Ah! Fy fan vad gott kaffe. Och vem fan är han? Vem? What the fuck? Jaha. Destination fucked. Jävla nu styrning. Kör vi, nu jävla, nu jävla. Är det Mirran? Nu är det Mirran. Det är helt rätt. Jävlar. Vi kan inte. Nej, det är ju Mirran och allt. Ja, men det är Mirage, det är såhär morgonkvisten. Okej, klockan är 3. Men vad fan. Nyvaken. Jag åt frukost för en kvart sedan, vill jag bara påpeka. Vi drar ju då fram skärmen till maximala. För er som har missat det där. Nu måste vi kolla vart vårt team är ifrån. Vilka länder? Privat profil, ja, det är jättedåligt. Da Hoppa, vad är han ifrån för land? Han är från Holland. 19 bast, MV2, Black Ops, MV3 och CSGO i hans spel. Han kommer vara en jävla lirare. Och Clans, alltså klanar har varit med. Noxious, closed. Phil Zoe. Tag med stort G, Royal med stort Y, A4C, Xkes, NF, Sanity. Hello Da Hoppa, you professional gamer. Your microphone is not working. Da Hoppa, you here? 1-2-1-2-1-2. Test, test, test. Hello man. Hello. How are you guys doing? Are you ready to win this game? Zubaya! Jag var tvungen att dra en Zubaya. Man mår bra, man måste vakna till. Zubaya! Brotherhood. Okej, vår sista har Jonat. Nu kollar vi. Var är han ifrån? Snälla, inte privat. Han är från Ukraina, okej. Okay. Jag har ju då ett hemligt såhär medel, eller vad jag ska kalla det. Lite såhär hjälpmedel. Medel. ifall det går illa till, vi får massa under. Då har jag ett par jävligt snabba brillor. Men jag vet inte sätta på mig dem helt. Men så här kan det se ut om jag har på mig dem. Ja, det är lite fusk. Så, men jag sätter på mig dem ifall vi torskar. Alltså ni det, sitter det är säkert. Antingen sitter ni och garvar eller sitter ni och cringear och liksom bara. Vad fan håller han på med? Vem tror han är? Men det är faktiskt, det är på riktigt. Det är på riktigt. Nej, det är på riktigt. Ni får se. Ja, skratta på. Gör vad ni vill. Men ni får se sen vem som har rätt eller fel. Hello team! Hello! Where are you from guys? Jag är middle. Are you from middle? Ah, nice man. I'm from Sweden. Pidgin Aksjö. Ooh! Are you from Russia? Ukraine. Same shit, yeah. Nej, vad taskigt! Du är årets gamer, så det är lugnt. I'm Pidgin. Du jävla årets gamer, let's go boy! Let's go! Nu kommer han komma där. Kom igen nu, ska vi fan vinna det här. Okej guys, okej guys. Push me, yeah, just push me. Everyone push me. Why, what the fuck are you typing in the chat? Vad då utropstecken GG? Är det ett kommando eller vad? Nej, pungsvett, jag dog. Aj. Pika på 3, 1, 2, 3. 3! Jag ville bara slå i bordet, Connector, many connector. Kom igen, Blätt, vindrunda för oss. Kom igen. Arm. Nej, jag ser att det här. Vad fan gör han? Jag är dum. Accepterar ödet. Da Hoppa, are you in the team right now? Men han är ju lämnat. Are you a free agent? Free. Made in it all. Han har ju typ varit med i 10 klaner, seriöst. Ja, det är det. Okay. Och vilket jävla vapen. En fucking Mac 10, alltså. Uspen är för fan bättre. Right. You're nothing to lose, man. Just do shit, man. Okej. Okay. Alltså, jag glömde säga det till er. Vi spelar med Waffle, då. Jävlar. Hang up me all. Legendary Waffle. Ja, Legendary Waffle. Ifall jag missar det. Han är ju tvungen att vinna ett game, som tar med mig. Ja, det är det jag känner, alltså. Rollan hatar till och med, så. Nej, oj. Men där har du. Oj! Jag vill se några quickscopes. Ja, nu jävla. Du är en gammal kodlegendar, så nu jävla. Quizzy. Och så pushar han, vilket jävla. Nej. Kolla vilken jävla peak du drar. Kitchen. Nej. Sight in kitchen. Mine's 40. Last kitchen. Wait. Window. He's fucking window, bro. Oh no, what the fuck? Han har AWP. Nej, fan. Vänta. Min 72. En noob hörna. Fan djur! Wow, jag fick en i alla fall, det är bra. Inte många tampetare kvar här, men vi får väl. Många av er kanske tror såhär bara, Sampe, kommer du ranka om du vinner? Det är tvärtom, jag kommer nog D-ranka om jag förlorar. Ja, nu handlar det inte om att ranka, nu handlar det om att vara kvar i Supreme liksom. Jävligt viktigt att vi vinner igen. Okej. This game is very, this round I mean, is very important, okej? Okay? Don't fuck up, okej? Okay? Underground! Underground, okej man, I hear you! Fuck! They talk about my one tap. Nej, jag har 16! Tror jag, en hit! Åh, fy fan. Jag har ju brillorna som ifall det går dåligt alltså. Nu börjar det gå dåligt så jag funderar på att sätta på mig. Det ligger en AV slope. Alltså får vi den när det är GG. It's outside, what?
Nice, nice, nice. Connector, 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 connector last. Maybe start. Oh, yeah, nej, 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 nej. Come on, dude, let's play. No, man. Nej. Come on, Hoppa, show me all that gaming experience. Jag har haft med 10 klaner, jag har haft med 10 klaner. Vad säger ni då? Croucha då! Vad gör du? Herregud! Ja, jag fattar inte vad jag har med annars. Ja, då kommer snabbt att brinna. Ja, nu jävlar, nu är det on. Nu jävlar, nu jävlar. De är on, de är on! Nu kör vi! Nu kommer ni fatta vad jag snackar om hela tiden. Men ni får inte tro för mycket nu, men... Hans Stars, eller? Jag vet inte, jag såg det. Där var ju jävla brillorna suger k***. Han var ju Stars! Det är mitt fel, alltså what the fuck? Varför stannar jag inte på CT, varför är jag dum i huvudet? Okej, okay, vi testar de andra bilderna. Jag känner comebacken dock. Wow, men jag är T-spel, jag vet inte om du är, men jag är T-spel. Vi har ju inte haft någon warm-up än alltså. Nej, kaffe på en gång och sen bara köra liksom. Man bara, det tar ju ungefär 20 minuter innan koffeinet glider ut i blodet. Ja, verkligen alltså. Det är därför. Kolla här. Alltså, okej, lyssna, lyssna. Vi behöver en AVP, en Samuel i mig. En Samuel? Eller va? Jag kan ta den rollen. Hallå, vad heter du egentligen? Heter inte du Albin? Jag? Ja. Ah. Jag heter Kevin. Nej! Jo. Åh, vad du ljuger! Jag går med O. Sluta! Va? Jag har alltid trott att du heter Albin. Det står på mitt födelsebevis i alla fall. Ja, men det måste vara fel. Du heter det Albin. Måste du heter Albin. Nej, lägg du av. Är en Albin. Jag vet inte vad fan du har fått det där. Ja, nu börjar gamet också. Åh, jävlar! Nej! Vad? Minus 90 på en till. En till, jag drog 2-1 skott och båda blev minus 90. Jag har ju Sunburst-spillarna, men jag vet inte vart de är alltså. De är ju de bästa, men de är för fuskiga, så de får man bara vända på så här innan. Vi får se, där är ju en annan punkt! Gör det magiska vapen. Nej, han klonkar mig med en AK, helt sikt. Fan, jag hatar mitt liv ibland alltså. Alltså den här rundan, ja bra. Alltså, helt, får vi 11-4, det går faktiskt. Sampe, yes! Samen har det. Kom igen nu. Oh! Oj, det ligger kitta framför. Ja! Nu kör vi, let's go boy! Ta den och gå in för fan, nu är jag on fire, nu kör vi, Nu glider koffeinet ut i blodet alltså, nu jävlar. Ha fucking, va? Va? Jag droppar han en P90, för att vara schysst, jag hade kunnat köpa en AP. Och så kastar han iväg den, så säger jag bara, så säger han. Han har AP. Han är stairs. Pika på tre, 1, 2, 3! Ah, vilket jävla teamplay! Fan vad vi jäger! Vart är det? Får jag skjuta det eller? Nej, bra. Nu kör vi. Fan, aj! Någon jag tror att kommer gå med då. Ja, jag sitter och chillar i sig. Snyggt! Åh! Nu jävlar! Åh! Åh! Oh my god! Jag kör! Jag är så fucking bra, nu kör vi! Ja, mitt bord kommer gå sönder alltså. Det är årets gamer på den. Ja, nu flög jag upp till ettan, nu kör vi. Nice, you're beautiful! You're beautiful! Nice! Åh, oh, helvete! En kom B-hus, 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 B-hus! Ja, I got B-hus, One B-hus! Two B-hus. Ja, det är AK nästan. Sista! Nej! Dålig jävla stil. Hey! Nej, du fick han vara kung är du. Alltså jag måste AFK i 2 sekunder. Be. Nej, hämta en kaffe. Vi vinner, Waffel! Vi vinner! Vinner vi? Ja! Jag har tvungen att kira biffen. Jungle med dig. Jungle stairs. Åh, han hade min! Sista stairs. Nej. Ja, men jag är bra på det här spelet! Ge mig! Det är varför jag fick den här, jag bara... Årets loser till årets gamer på 3 runder. Okej, okay, nu köper de, det här är viktig runda. Very viktig round. Okej, okay. Och nej. Åh jävlar. Nice, snygga jävlar. Bra. Fan vad vi är bäst alltså. Åh jävlar, så bra. Helt otroligt. Ja, ni måste ta en alltså. Nej, what the fuck. Perfect. Ja, vi vinner den. Last, little low. Little low. Nice. Last one, little low. Jag dör. Nej. Sluta med det. Va, jag kan inte göra ett skit alltså. Höger. Lägg av. Bench. Nej, så den korta må vi. Okej guys, don't buy. Oh. Okej. Okay. Oops. Okej, han är fucking vild. Backside, same spot as last time.
Ja, nice, ned HB, ned HB. Kitchen. Help him B. Jag tror han är ute backside. Bra, nej! Watch pick. Nej! Fan, vind av! Nej, nej, det är mitt fel! Varför, det är mitt fel! One bullet. Det är så fucking äckligt. Nej! Det är mitt fel! Hashtag Subaya. Don't give up the hope, guys. Go away, go away, go away. Jag fick en AK. Nu är det GG. Om inte alla bara går dö. Go, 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 Palace. Go. Nice. Bra! City, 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 EVP, EVP. Nej, jag, vad gör du? Nej! Men det fick du an. Okej, vi fick plan. Vi, alltså, vi har ju paren nu, vi har paren nu. Okej, okay, this round is so fucking fucked up. Okay. Du måste köpa en AVP. Ja, alltså jag gör det. Vill du pika slå upp med den här jäveln eller? Ja, gärna. Ja, kör. Gör din grej, gör din grej. Med två A-side. En trippel låda. Fan asså! Crash! Jag fick äta. Bara kör, det bara köra. Kriga, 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 kriga. Under window. Under window, så. On site, on site. Jag pallar inte, korta. Nej, GG. Fan att vi förlorar. Med D-rank, med D-rank, med D-rank, med D-rank. Nej, åh, jag är kvar. Det var ändå ett jävligt bra game alltså. Det var ett jävligt bra game, vi hade kul. Men, eller, vad vill säga att det är bra game när vi förlorar. Det var ju fan ett bra game. Jag känner så här, vi hade jävligt kul ändå. Men det hade kunnat gå till en vinst. Om den här videon får 5000 likes, då kommer jag göra allt för att vinna nästa komp vi spelar på. Tack så mycket för att ni kollade videon. Glöm inte att kolla in Waffle. Han har också en YouTube-kanal. Jävligt bra YouTube. Han har 10 subs just nu, så hjälp han få 11 eller 12. Så, nej, riva. Men ni hittar en länk till hans kanal i beskrivningen. In och subscribe. Så får ni ha så jävla bra. Och glöm inte att följa mig på Instagram, like, vända bild, kommentera en etta. Kommentera en etta på alla mina senaste bilder. Så vet jag att ni kommer från den här videon. Det är lite kul ändå. Ni får se jävla bra. Så hörs vi i nästa video. Och glöm inte att kommentera vilken bana också jag ska spela i nästa kompvideo. Eller om ni kanske bara vill ha Mirage, skriv då. Jag vet att ni spelar Mirage bara. Tack så mycket, ha det bra, hej! Hej då!